hej. Oj, fel. Zooma ut ska jag göra. Så. Jag sitter här vid min dator. Vänta, nu är någon som skriver. Sorry. Jag ser typ 2 kommentarer. Jag kan läsa dem. Den första är så här. Från en tjej. Hon skriver så här. Hej Lisa, jag är också 01 och vill börja med mascara i skolan. Men min mamma säger att jag typ får ha det när jag är 15. Vet du hur jag ska övertala henne så att jag ska få ha det nu? Och det är från Adina Rein på Skype. Eller på... det heter så... hon heter så på YouTube då. Förlåt för alla skriver, men... Men då, alltså, jag sa ju att det är väldigt vanligt att ha så här mascara liksom, i den här åldern. Eller det tycker jag i alla fall. För jag ser väldigt många ha det liksom, på YouTube som är till min ålder. Men man kan ju typ säga, hej mamma. Jag har typ sett på YouTube att många använder så här mascara. Och jag vill gärna använda det, kan man ju säga liksom. Och sen så typ... att jag kommer ju köpa mina egna pengar, för det är mina pengar. Så jag får bestämma vad jag ska köpa. Det kan man säga också. Och sen så säger man ju... sen kan jag säga... så här att man kommer inte använda jättemycket liksom, någonting så. Det kan man säga liksom. Och så. Det funkar för mig i alla fall. När jag fick börja med mascara. Sen så var det från... Emmy Bells channel. Hennes YouTube-kanal heter hon så. Och det är så här. Hur gjorde du första gången du skulle köpa foundation? Köpte du bara en färg som trodde var rätt och passade din hy? Eller bad du typ personalen om hjälp att hitta rätt färg? Hitta rätt färg. För jag är lika gammal som dig, 11, och vill gärna köpa foundation. Jo. Det är så här att, vänta, det känns lite konstigt ljus på. Ja, vänta, jag öppnar fönstret här för mig. Fast den kanske inte syns bättre. Jo, det blir bra säkert. Eller, ställer mig så. Man ska testa det här på så här, vad heter det? Käkbenet eller någonting. Så man tar och testar en färg, så man typ testar man lite liksom. Man kan ju ta testerna. Så testar man det, så ser man om det är lik sin hudfärg liksom. Så gör man. Så jag gick runt och testade lite så här liksom. Och så ifall det funkade. Sen så hittade jag en, och det var min sån här. Ska jag hämta? Jag har då den här, och den kostar nog 159 kronor gissar jag på. Jag köpte den på Kicks här hemma hos oss. L'Oréal Paris The Foundation True Match. Och jag har nummer C2 tror jag den heter. C2 Vanilla Rose eller Rose Vanilla. Den har jag och den funkar jättebra. Men jag köpte den i vintras. Jag köpte den här foundationen i vintras. Och då var den lite mörk för mig. Men då bara jag spädde ut den med vatten, för det kan man göra. Det kan man också göra med vissa salver. Till exempel man tar så här med lite vatten så, liksom, och det funkar jättebra tycker jag. Men nu på sommaren är den perfekt färg till mig. Perfekt liksom, perfekt. Men jag ska köpa en ny foundation, för jag vill gärna testa den här, vad heter det, Fit Me foundationen. För den har jag hört jättemycket bra om, så jag tänkte testa den, och den är ju billig tror jag. Jag tänkte testa den liksom, för jag ska inte åka handla snart, eller inte nu idag liksom, men några dagar. Ni fattar inte. Men ja. Det var typ den här videon och lite tips om det som ni ville ha hjälp med. Ifall ni vill, om ni undrar mer om sådana saker, så kan ni bara säga att jag kan göra en video om det. Eller fråga ni till exempel som de gjorde. Så jag kan göra en video om det. Men ja, hejdå!